Hej, Linda Halve här. Idag så tänkte jag visa er hur man kan sätta fast lösögonfransar eftersom att många har problem med det när man ska ut på krogen eller bara på en middag, så kan det vara lite frustrerande när de bara ramlar av hela tiden. Så jag tänkte visa er lite tips och tricks hur man kan göra för att de ska sitta fast och hålla sig hela kvällen. Det jag ska börja med är att lägga en eyeliner för att inte kanten på lösögonfransarna ska synas. Och jag har gjort en eyeliner-video förut som ni kan kika på om ni tycker det är svårt att lägga eyeliner. Jag målar fransarna innan jag sätter på lösögonfransarna. Eftersom att jag vill kunna använda lösögonfransarna flera gånger. Och då vill jag inte måla på själva lösögonfransarna, utan jag gör det innan istället. När du sätter på fransen så tar du först lim och drar bara en tunn linje längs själva kanten på fransen. Och sen när man har väntat en liten stund så kan man antingen ta en pincett eller så tar man fingret och sätter på den. Först och främst kan det vara bra att kolla så att fransen är i rätt längd. Och det hade jag såklart tittat ut innan jag satte fast den här. Knepet är egentligen att vänta tills limmet har torkat lite grann. För när limmet är blött så kommer liksom fransen bara släppa hela tiden. Medan när den är när limmet har torkat lite grann så är det klibbigt och då fastnar fransen på en gång istället. Och sätter sig fint. Så nu är fransarna på plats och de saker du kan tänka på innan du ska köpa och sätta på lösögonfransar är först och främst, välj rätt fransar för dig. Vill du att de ska se naturliga ut, så tycker du att de ser för korta ut i butiken så är de troligtvis lagom. Vill du ha långa fransar så kör på långa fransar. Ha tålamod, vänta tills limmet har torkat lite grann, cirka 20-30 sekunder innan du sätter fast fransen på ögonlocket. Och klipp fransarna på längden om det är så att de är för långa för ditt öga. För många fransar är väldigt långa och man kan behöva klippa dem en liten bit för att få dem att passa. Det här var min lilla ögonfransguide på hur man lättast kan sätta på ett par lösögonfransar så att de verkligen sitter fast hela kvällen. Och jag hoppas att du gillar klippet och prenumerera på kanalen så hörs vi snart igen. Hej då!